Exakt, det blir en hel del yta där och... Som här exempelvis. Ja. Som här exempelvis. Godos igenom! Godos runda målvakten och det är straffspark för Östersund! Ett drömläge för Östersund! Att göra 1-0 i Istanbul! Har ni sett? Vad är det som är på gång att ske här? Och det är ju Çalik som slarvar. Godos tar sig förbi. Oj, oj. Om inte det där är ett gult kort, då vet det tusan, Johan. Det är klart att det är gult kort. Det är väl någon form av kompensation. Nouri mot Muslera. Här kommer straffsparken. I mål! Nouri gör 1-0! 3-0 totalt! Och Galatasaray måste alltså göra 4 mål, Johan, på en halvtimme. Ja, det ser väldigt, väldigt svårt ut för dem att göra det med tanke på hur matchen har sett ut, hur mycket de har skapat hittills i matchen. Bra slagen straff, hårt, högt. Muslera går åt ena hållet, bollen går ganska mitt i mål, va? Ja, visst gör den det. Bra slagen straff av Nouri. Ja, men det var inte, analysen var inte helt fel i alla fall. Çalik sattes alltså i en mot-en situation mot just Godos, den farligaste spelaren som Östersund har på planen. Tack vare att, eller på grund av att de har Linnes ute till vänster, långt ute till vänster och Maikon... Jelci lyfter in. Ett akrobatiskt försök och vi har 1-1 i den 69:e minuten och det var mittbacken Çalik som gjorde misstaget i samband med Östersunds 1-0. Som då revancherar sig. Och ja då, Johan. Är det match igen? Ja, men det är över 20 minuter kvar att spela ordinarie speltid. Här har lite flyt och sätter det här målet samtidigt som de kommer väldigt långt in i straffområdet för att avsluta på det här sättet. Så var väl inte försvarsspelet perfekt i den här situationen för Östersund. Nej, men det är fortfarande 20 minuter kvar att spela och det gäller inte att släppa in något mål tidigt här nu. För då kommer de få vittring i snack och den här saken. Få med sig publiken på.